2006 beslöt kulturmyndigheterna att betala ut 2,5 miljoner på ett kulturprojekt lett av den här unge mannen, känd som Agaton. Pengarna skulle gå till att främja ung kultur. Två år senare och efter ett antal utlandsresor har pengarna tagit slut. Det här är bakom kulisserna om vad som egentligen hände vid inspelningarna. Avsnitt 18. Antikprogrammet. Var fan är han någonstans? Han kommer. Det står Ragnar på bilen. Han är på väg. Vad fan? Mora som... Jag antar att du ska ha lampor och sånt där att sätta upp. Det är Ragnar television. Jag har aldrig kört med lampor. Så, nej. Funkar grejerna för dig? Är du säker? Ja. Ja. Ja, du säger varsågod. Vi står utanför Stockholmsmässan och det menas med världens största mässa i hela Stockholm. Och vi har våran gäst med oss. Ska jag fortsätta att prata? Ja, bra. Mm. Okej. Hejsan och välkommen till Antikdeckarna. Ja, hej. Allting bra idag? Mm, jättebra. När ska vi börja? Ja, vi har ju just börjat. Nu klipper vi här. Vi får bryta här. Vi kör om det här tagningen här igen. Ja. Vi får ta om det här igen. De här två manickerna, har de något samband i ditt familjehem? Nej. Okej. Okay. Vi får bryta igen. Bryt. Hej och välkomna ska du vara till Antikrundan. Vi får ta om det där. Är du nöjd om vi... Äckelund! Vad heter klubbar utifrån? Är du nöjd om vi... Är du nöjd om vi... Oj, nu sitter jag fast här. Ja, hej och välkomna ska ni vara till Antikproffsen. Jag heter... Vad heter jag? En kär... Nej, nu ska jag ta den. Hej, mitt namn är Thorleif Johansson och jag är antikexpert. Ja, om man kollar så kallad i skedvinkel på engelska, det blir spoon view. Då har man, du ser vilket... Vad fan är spoon view? Ja, fy fan alltså. Jag får ta om den där alltså. Spoon view. Det var lite roligt faktiskt. Nu är det TV... Ja, nu är det TV4-chefen som ringer. Får jag bara såra? Vi kan bryta här. Ja, tjena Janne, tjena. Ja, nej för fan, vi är på Kreta. Akta sladden! Och jag har läst mycket grekisk tro. Har du någonting med grekisk tro att göra? Nej, jag skiter fullständigt i det. Lite sådär att jag struntar i det istället. Ta nu. Har du någon grekisk tro? Nej. Nej, det har hon inte. Det har lite jag. Jag har lite sån här grekiskt skägg. Ja, och... grekiskt skägg? Vi tar ny. Säg det där lite snällare. Liksom, att, ja, jag är väldigt intresserad av att veta vad det är värt. Ja. Det skulle du väl kunna säga. Lite. Ragnar, vi tar ett nytt klipp här från vänster sida. 180... Vad fan gör du? Ragnar, nu får du byta på riktigt. Alltså, vad fan ska jag säga? Ska jag sitta här eller? Ja, men nu är micken fortfarande igång. Ja, stäng av. I nästa avsnitt, tandkrämstävlingen som ledde till matförgiftning. Ja, här har vi då Cliff Brush och Jeff Thief. Det är ju helt helvete. Det var ju fel utav helvete. Ja, okej. Cliff Thief. Ja. Vad sa du? Ja. Så han kör. I startögonblicket. Över just startkontakten. Korken ska... Vi testar en gång till. Vi kör igen. Ja, som ni ser efter skottet här så blir det lite spridning på grejerna. Kan du säga någonting om det? Ja, det är ju på grund av... Det här är Gaffafel! Gaffafel! La la la!